Detta är en berättelse om Sjölinorgen i Svänarums kyrka. Orgen skänktes till kyrkan i slutet av 1700-talet av ägarna till Hogsbruk, landshövding Johan Axel Stedt med maka Ulrika Ehrenpreus. Den 13-stämmiga orgen hade tillverkats av en av tidens främsta svenska orgelbyggare, Per Sjölin, i Linköping. Linköpings stift blev under 1700-talet något av ett centrum för svenskt orgelbyggeri utanför Stockholm. I Linköping verkade mellan åren 1738 och 77 orgelbyggaren Jonas Bistinius, som var en av de första i Sverige att få orgelbyggarprivilegium av Kunglig Majestät. En av Bistinius skickligaste elever i den orgelbyggarskola han startade var Per Sjölin, som kom att bli ett av de mest framstående namnen inom svenskt orgelbyggeri. Den i Sörmland födde Sjölin blev Bistinius första gesäll och fick 1756 uppdraget att på egen hand renovera Bistinius orgel i Vadstena klosterkyrka, vilket, står det noterat, skedde till stor belåtenhet. 1769 avancerade Sjölin till att bli Bistinius kompanjon i firman, som han sedan övertog när mästaren dog 1777. Året efter tog Per Sjölin orgelbyggarexamen vid den Kungliga Musikaliska Akademin. Under de 37 år han var verksam byggde han ett 70-tal verk, huvudsakligen till kyrkor i Linköpings och Växjö stift. Men av dessa återstår idag bara 14 stycken. Idag betraktas Sjölins orglar som omistliga kulturarv. När orgeln i Svänarums kyrka byggdes 1798 var den liksom hela inredningen målad i svart med förgyllda listverk och dekorationer med en inte helt ovanlig gustaviansk färgsättning, som dock ändrades då hela kyrkorummet målades om i en varm ljusgrå kulör i början av 1900-talet. En påminnelse om den gustavianska tiden ser vi på baksidan av orgeln, som åter har målats i den ursprungliga svarta färgen. Orgeln som Sjölin byggde bestod av 8 hela och 5 halva stämmor på en manual och bihängspedal med en för orgelbyggaren typisk disposition. Orgeln i Svänarum blev om- och tillbyggd år 1865 av den framstående självlärde småländska orgelbyggaren Johannes Magnusson. Orgeln tillbyggdes då med ett öververk på 4 stämmor och pedaler på 3 stämmor. Fasaden breddades då också för att ge plats åt öververket. Pådrivande bakom beslutet att bygga om orgeln var säkerligen församlingens organist Carl Gustav Lagerqvist. Han hade tillträtt sin tjänst 1850 och behöll han sedan fram till sin död 1917. Med detta var han sannolikt den organist i landet som hade längst tjänstgöring. Trots att även Magnussons arbeten idag räknas av högt värde dömdes Sjölinorgeln ut i början av 1950-talet och ersattes med en modern pneumatisk orgel bakom det gamla och magasinerade pedalverket. Den orgel som byggdes av Grönvalls i Lilla Edet blev dock med tiden så utsliten att den inte längre gick att spela på, och man ersatte då denna med en digital orgel som också placerades på läktaren. Under ett 10-tal år fanns det alltså 3 orglar på orgeläktaren. Grönvalls, liksom Sjölinorgeln, fick stå kvar men stumma reducerade till enbart dekor i kyrkorummet. 2016 restaurerades Sjölinorgeln till ursprungligt skick av orgelbyggarna Bergenblad och Jonsson och är nu åter i bruk. Vid renoveringen fann man intressant dokumentation från och till Per Sjölin. Breven är klistrade på väderlådans underkant och rör bland annat bygga av en ny orgel till kyrkan i Gillberga utanför Eskilstuna. Här finns även brev skrivna av Sjölins mecenat, friherre Lagerstedt.